Hej allesammans och välkommen till en ny video på min kanal. Idag ska vi testa massor utav nyheter från ett av mina favoritprisvärda märken, nämligen Physicians Formula. Och de har släppt allting från foundation, en mist, mascaror, en ny primer, en ny bronzer, en ny highlighter. Vi har massor utav roliga saker. Och de har inte släppt någon ny ögonskugga, så jag har helt enkelt tagit mig friheten att lägga lite ögonskugga. Jag har på mig Think Big Eye Palette ifrån Lykos egna märken som jag håller på att testa ut och kommer lite recension. Stor chans att det redan finns någonting ute på min Instagram, annars så kommer det. Jag hoppas att ni taggade på det här. Jag tänkte också att ni skulle få ett wear test idag, och det betyder alltså att ni kommer få se hur det här ser ut under dagen. Det är både storm, det regnar, jag ska tvätta, det ska städas, och mitt hår som jag fint lockade i morse har redan lagt sig ner. Jag har pinnat tillbaka dem och jag tänkte att vi skulle göra klart ögonen tillsammans. Jag tänkte att vi börjar med det helt enkelt. Först och främst så vill jag prata om brynprodukten. Det här är Slim Brow Pencil och det här är deras eye booster då. Jag har aldrig, tror jag, testat en brynprodukt ifrån Physicians Formula tidigare. Det här är för övrigt ett av de märkena som är absolut svårast på hela marknaden att säga, tycker jag. Physicians Formula tog ju 16 år och 3 allvarliga skador för att kunna säga det rätt. Så här ser alltså förpackningen ut. Och så här ser pennan ut. Jag har lagt i lite bryngelé som ligger, eller brow freeze ifrån annanstans i Beverly Hills, som är kvar sedan morgonen. Det ser bra ut, men jag tänker att vi ska fylla i den här. Jag har fått den i en specifik färg, jag har fått en. För de här grejerna har Physicians Formula skickat hem till mig. Så att jag tror att det här är alla nyheterna som de har släppt. Jag kommer givetvis att länka alla produkter här nedanför om det är så att ni är sugna på att handla något. Använd gärna mina reklamläggar. Nej, den kan inte vara universell, tänker jag. Men den har ingen färg och det står ingen färg. Det står bara eye booster, det kanske bara är en färg. Det älskar ju inte jag, måste ju medge. Jag fyller i lite grann så ska vi se vad jag tycker om både färgen och så. Jag har ju väldigt tydliga bryn och har bara några mindre hål som jag gillar att fylla i brynen lite extra. Okej, färgen är typ spot on på mig. Ser precis ut som min vanliga hårfärg, eller min vanliga brynfärg. De är inte färgade eller någonting nu. Det ser ut som en riktigt bra färg på mig. Den har den här typen av formula som jag tycker väldigt, väldigt mycket om. Och vad är då det, undrar ni då? Jo, när den är lite vaxigare. Är en penna så här på det här viset lite för pigmenterad och krämig, då tycker jag ett att den inte sitter så bra, plus att jag tycker att det blir ganska bulkigt på brynen. Alltså det blir väldigt sträckigt liksom. Jag som har väldigt mycket bryn vill ju oftast bara ha lite illusioner av lite fylligare bryn. Och jag tror att det är väldigt oj. Snälla. Jag tror att det är ett väldigt en typ av penna som många skulle tycka om när de är lite mer vaxiga. Och det tycker jag definitivt att den här är. Jag har inte så jättemycket mer att säga än att färgen är bra. Och den ser ut att sitta bra. Vi får se hur den ser ut resten av dagen. Jag har gjort min ögonskugga som ni ser. Och jag har använt då den här Think Big Eye Palette ifrån Lyko. Den kostade typ 200 spänn. Jag var tvungen att testa den. Det finns någon typ av recension eller så på min Instagram. Eller lite tankar där. Men det här är i alla fall Matt Monoy Butter Eyeliner. Och det här är alltså en eyeliner. Och allting med eyeliner som är någonting med butter. Eller du vet så, det är oroväckande. Men vi ska helt enkelt se, det står att den är matt svart, vilket jag älskar. Det ska 100% vara matt svart, det gillar jag. Det kan också vara, det får inte vara vinyl, alltså att den är skimrig, utan satin eller matt är en grej. Och det här kan jag givetvis inte göra när jag pratar, så nu ska ni få testa mina eyeliner skills. Det jag kan säga är att det är en, oj då, det är en ganska tjock pensel. Ska se här först. Men den ser ut att vara väldigt, väldigt svart. Den ser dock ut att vara lite glansig, men vi får se vad den torkar ner som. Men jag gör det här nu då och lägger en vinge på båda ögonen. Och så får ni keep in all my skills. Och som sagt, det är små små hårstrån i den här, eller vad man ska säga. Det kan givetvis vara min eyeliner, alltså mitt exemplar. Men den är ganska spretig, det är svårt att få en väldigt väldigt jämn kant. För att den är ganska, ja jag vet inte hur jag ska kunna visa det, men den är ganska spretig. Och en som jag gör så här, så att det blir helt rakt, så är det liksom svårt att få en helt rak linje. För att eyelinern i sig är liksom inte helt rak, om ni förstår. Den är också ganska bred, så det är svårt att göra en liten eyeliner med den. Om ni förstår vad jag menar, som alltså en liten bebisvinge.
Jag vet inte. Vi får se hur den sitter under dagen. Som sagt, den är inte vattenfast, tror jag. Jag ska dubbelkolla här. Men jag tror inte att det stod någonting om att den var. Det står att den är long lasting. Och det är ju jättebra. På sidan tycker jag att den är lite... den kryddar sanningen lite. Alltså den är inte så här smal, utan den är faktiskt ganska bred. Själva, ja, jag vet inte om ni kommer se, men själva applikatorn är väldigt bred. Så jag kan säga rakt upp och ner att det tyvärr inte kommer bli en ny favorit hos mig. Men om den sitter bra så finns det definitivt tillfällen för den. Jag gillar också hur den la sig som en linje längst med mitt öga. Det är vingen som var svårare. Och jag vill inte vara den som är den, men jag har svart bälte i eyeliner. Om inte jag kan få till det, då går det inte. Så, not a favorite, but I still liked it. It was fine. Den också ser ut att torka ganska matt. Så vi får se helt enkelt hur den håller under dagen. Vi har också två stycken mascaror. Jag hade tänkt att sätta på mig ett par lösögonfransar idag oavsett, men jag tänker definitivt, ska vi testa båda? Vi testar båda. Den första är då Physicians Formula från deras Rosé All Day serie, så de släppte en mascara. Och sedan är det också den här Butter serien då, som de här andra produkterna är i, med Butter Blowout Mascara. Och jag tänker att jag tar ut dem här, så ska vi se skillnaden på dem. Ja, jag antar att båda är Split & Sproises nya. Jag tror aldrig att jag har testat någon mascara ifrån Physicians Formula. Jag gillar hur de ser ut båda två. Okej, Rosé All Day ser ut som en ganska typisk one. Jag tar ut båda två så kan vi prata om det samtidigt. Okej, här är det ju direkt då vad ni själva föredrar. Jag håller här så kanske ni ser. Jag hoppas att ni ser. Svårt med min nya kamera. Om ni inte har hört det, jag har skaffat ny kamera. Saker kommer att bli, kvalitet kommer att bli bättre över tid, men jag jobbar på det. Det här är för Rosé All Day som är lite smalare, och Butter mascaran som är lite tjockare. Och det ska bli väldigt spännande att se vad det är. Jag kör dem väl på varsitt öga, så får vi se hur de ser ut. Okej, så förutom att man vet hur mascaror känns över dagen, hur de håller krullen, hur de smetar, hur de sitter och så, så har jag definitivt åsikter. För det första så är Rosé All Day mascaran väldigt torr. Alltså jag fick liksom verkligen gå in. Och Butter Blowouten är desto blötare liksom. Nu, ni kommer inte se så mycket för att jag har eyeliner på mig. Det är alltid dumt att göra eyeliner när jag ska visa mascara. Jag tycker att mer händer med mina fransar som är korta, ganska täta, med Butter. Men Rosé All Day skulle jag definitivt välja om jag ska ha lösögonfransar och så. För att den är väldigt, väldigt separerande och var lättare att komma... slänga iväg spegeln. Lättare att komma åt med. Jag kommer bara lägga ett lager. Jag inser att de här kommer liksom inte vara vavavomiga nog på mina fransar för att jag ska kunna ha bara de här. Utan då vill jag ha mer... Så jag kommer sätta på mig ett par lösögonfransar innan vi går vidare till basen. Så vad skulle jag säga då? Ingen kanske är en dålig mascara, som jag vet nu. Ni kommer som sagt få wear test under dagen. Inte jättemånga, men några stycken. Och då kommer ni få se er egen åsikt. Vi ska se om någon av dem smetar ut mer. Men när jag har lösögonfransar, när jag inte har lösögonfransar. Vroom vroom, nu har jag fransar på mig. Jag tog på mig, var där de någonstans? Där. Jag tog på mig ett par ifrån Your Lashes. Det är ju ett av mina favoritfransmärken. Och det här är från sommarkollektionen. Det står inte på kartongen så jag kommer aldrig ihåg. Men det är en av juni, juli, augusti. Sommarkollektionen. Och det är den med blå kartong på hemsidan. So it's very nice. Alltså, jag är inte arg på eyelinern alltså. Det ser käckt ut nu när den är. Den är liksom lite mer wobbly än vad jag hade önskat den. Och den är inte lika sharp. Men ärligt talat... Smink behöver inte vara perfekt. Det kan fortfarande vara superfint utan att det är perfekt. Så det är lugnt. Nu river jag ner saker i mitt knä. Som per usual. Nu fortsätter vi med basen. Det första på basen vi ska testa är det här. Det här är alltså Physicians Formula Butter Believe It. So cute. Putty Primer. Putty Primers är väl kanske mer för människor som har lite mer porer och synlig textur än vad jag har. För att jag har inte så mycket. Men I'm excited anyway. Det här är alltså en... Den här ser ut precis som Elfs Putty Primer och jag tänker att vi ska använda den på ena halvan av mitt ansikte. Jag tar den högra och så ska vi se om det är någon faktisk skillnad på produkten eller på sidorna, på min torra hudtyp. Jag är som sagt torr, jag har lite atopiska eksem som inte är speciellt synliga just nu. De är ganska snälla just nu. Låt oss se om jag kan bli lite slät. Den är väldigt silikonig. Den doftar också ganska starkt.
Det är väldigt typiskt Physicians Formula, kan vara värt att veta om du aldrig har testat märket innan, att alla produkter är ganska starkt parfymerade. Det är inte en dealbreaker för alla, det är inte alltid en dealbreaker för mig, men om jag får välja själv så väljer jag ju hellre en, jag köper hela näsan för övrigt, bara för att jag kan inte riktigt halvera där. Men just att det är inte alltid en dealbreaker för mig, men det kan vara det som kan ha lite känslig hud ändå. Ibland, speciellt när mina eksem och sånt är väldigt ute. Så. Jag kan inte utvärdera primern överhuvudtaget. Jag ser ingen märkvärdig skillnad. Jag tror att jag har lite mer lyster på sidan där jag har primern. Jag tänkte att den skulle vara lite nermattande. Och då har jag inte läst det överhuvudtaget. Det står bara murumuru butter bronzer. Men murumuru butter. Nu åker en ambulans här utanför. Eller en brandbil. Eller en aldrig. Och Harley ska bara... Men... alltså murumuru butter bronzer låter ju som att det skulle vara ordentligt... vad ska man säga, återfuktande. Det står i alla fall ultra luxurious velvet smoothie putty primer infused with our exclusive butter blend. Så kanske, jag känner mig i alla fall mer återfuktad och ganska fet på den sidan, på ett bra sätt, inte på ett negativt sätt. Jag vet inte hur annars jag ska beskriva den, så vi får komma tillbaka till den lite senare när wear testet är färdigt, så får vi se om det är någon skillnad på sidorna. Foundationen som vi ska testa idag är Murumurus, nej, vi tar tillbaka allting, Butter Believe It Foundation och Concealer, vilket säger mig att den har lite högre täckning. Det här är for all skin types, vilket jag inte köper, men jag har fått den hemskickad då i två olika färger, Fair to Light och Light to Medium, och som ni ser, Light to Medium är ju för mörk för mig. Vi får hoppas att Butter Believe It Foundation och Concealer i Fair to Light funkar. Fin glasflaska med pump. Låt oss se om det kommer ut något. Det var tre pumpar kanske. Ja, den här färgen kan nog vara ganska bra för mig faktiskt. Kanske ett unsmörk. Om den inte oxiderar så kommer jag undan med den. Jag lägger ut den så här på ansiktet. Jag hade en svamp som jag var blötte när jag var tvättade händerna nyss. Den är lite mörk alltså. Men det brukar jag kunna komma undan med, för jag är ganska mycket ljusare i mitt ansikte, för att jag exfolierar ganska mycket och så. Men nu är vi ju på vintern och den... mörkaste tiden av året med minst sol, men den här färgen är bra alltså. Okej, super mycket glow, ingen chock kanske. Hade den här varit matt, då hade jag blivit chockerad. Det står då att man inte behöver någon concealer, så jag kommer inte använda någon concealer, utan jag ska dra upp den här hela vägen upp här. Och jag hade inte planerat att sätta den här, alltså jag har inte plockat fram något puder. Jag tror inte att jag har något puder ifrån Physicians Formula. Jag är inte helt säker. Jag har lite andra saker som rouge och deras vanliga bronzer och så, som vi inte kommer använda idag, för vi ska använda den nya Monoi. Men jag tror inte att jag har en concealer. Jag tror inte att Physicians Formula i Sverige har haft så mycket basprodukter, alltså puder, foundation, concealer och så. Jävlar vad fin. Lurar jag mig själv nu eller? Så här, alltså min spegel är lite på avstånd, jag måste ta en spegel närmare när jag ska se, men okej, jag tror inte att den här foundationen är något för den oljiga personen. Låt mig ta min lilla kontroll. Det här är det bästa med min nya kamera, att jag kan zooma in lite så här smidigt. Så här, och den är alltid i fokus när jag zoomar in. I love it. Låt kanske haft lite för ljust. Ni får som sagt bear with me medan jag testar den här nya kameran i några veckor eller månader, för det är svårare än vad man tror. Men alltså min bas ser... alltså den är så fin! Alltså det är löjligt vad fin den är. I love it. Det ser inte ut som att den har oxiderat någonting. I alla fall inte för mig. Men alltså den här är så himla fin på min hud. Den framhäver textur lite grann. Så om du har väldigt mycket textur. Alltså till exempel väldigt djup syn, porer som syns etc. Torrfläckar och så. Då kanske den här inte kommer vara perfekt. Men på min hud som inte har så mycket textur. Love it. Alltså den är så himla fin. Ni ska få se när allting är på sen, som första checkinen, men den här ser magnifik ut. Jag tror kanske att vi behåller den här, vänta, jag kan zooma ut oss lite grann kanske. Det blir så jävla nära. Jag tror att jag behåller oss ganska nära, så att vi verkligen ser ordentligt. Jag tror att jag behåller det ganska nära så att vi ser ordentligt, men alltså det här ser så himla bra ut. Alltså, så bra ut, och jag behöver ingen mer teckning än så här. Alltså... verkligen inte. Jag gör klart mina ögon lite fort och sen fortsätter vi med bronzer.
Jag avslutade ögonen med samma, alltså mascara på samma öga som jag använde tidigare. Alltså rosé på den och butter på den. För att vi inte ska blanda ihop dem så att vi kan se vilken som smetar mer. Vem som inte klarar av blåsten och regnen i Göteborg idag. Sen är det då, då är det det här. Det här är Water Resistant Matte Monoi Butter Bronzer. Och jag kan inte svara på om det här är butter bronzer men med doft av Monoi. Men butter bronzer originalet är en av mina mest älskade bronzers. Det är ju, oh, oh, om du inte gillar doft, det ingår i en liten sån här som vi inte ska använda. Om du inte gillar doft så kommer du inte att gilla den här, men älskar Monoi och färgen ser så fin ut. Det här är en väldigt, väldigt varm bronzer, med andra ord, it's not for everyone. Det här är hiccups, det är avskuret, men någonting powder, angled powder tror jag. Vi vill se. Okej, åh, vad mycket doft. Om man gillar den här men inte gillar doften, ställ den öppen så här i någon, ett torrt rum, alltså det får inte vara någon fukt. Och låt den vädra i några dagar. Då kommer mycket av doften försvinna, ska jag säga. Okej, den här färgen är så fin. Jag tror att det här kan vara bara butterbronzer med en ny doft. Ni ser ju vilken otroligt fin glöd. Utan, alltså det är en väldigt varmt solpuder, men jag ser liksom inte orange ut. Och den bländas så fint. Till och med på den här basen där jag inte har satt någonting. Jag har inget puder, ingenting. Oh, wow. Och den har ju den här fina kinen också som butterbronzer originalet har. Man tror det är inget skimmer eller så. Men den har som, ja, den har en kin i. Alltså en lyster i sig som inte blir helt matt. Så att man inte ser så matt och pjåkig ut. Tråkig ut. Åh, oh, vad fin. Okej, okay, det här, åh. Oh. 10 av 10. Det här måste nästa, det här måste vara butter bronzer fast bara med ny doft alltså. Det märks i alla fall att det är samma person som har tagit fram det annars. Så jävla fint. Perfektion. Jag går alltid med beautyblenden efteråt och ser till att man inte liksom har missat någonstans. Nu kommer ju det här sätta min bas lite grann eftersom det är puder ovanpå en kräm. Det spelar ju inte någon roll att det egentligen inte är puder eller så, utan alltså ett setting powder, utan allt puder kommer ju sätta allt kräm. Och det här, min bas ser, my god. Vi har ju highlighten kvar. Det här är från deras Mineral Wear serie, deras Diamond Dust for a skin perfecting glow. Och I'm excited. Deras butter highlighters och så som de släppte för några år sedan. Magnifik. Asså, kolla. Mineral Wear Diamond Dust. Kolla vad fin. Varför känns det som att den ska ramla ut? Så himla fin! Låt oss swatcha den först. Oj! Den var mycket mer sheer än vad jag trodde att den skulle vara. Jag tar en hiccup spotlight. Det kommer inte upp så mycket på den, men det kanske det gör. Oj, det här var en ganska snäll highlighter. Men min hud ser, oj vad fin. Oj, kolla. Först tyckte jag inte att det kom någonting och sen kom det någonting, kan vi säga. Det här är typ som en duochrome, ser jag. Den går från lite rosa, vilket passar ögonen perfekt. Och lite guld, jag tror det var en spegel där i, det var det inte. Lite guldig-ish. Det ser också ut som att det är en sån här highlighter som har skimmer utan en färgad bas. Och med det menar jag alltså, det är en highlighter som inte har en färg i grunden, utan det är som hål i formulan, om man säger. Så det blir verkligen som, inte glitter, för det är liksom inga hårda. Jag vet inte hur jag ska förklara, men den är så fin. This is really pretty. Oj, oj, oj. Jävlar vad snygg jag blev idag. Gud, vilken tur. Fredrik kommer hem från sjön idag. Så då ska jag vara extra snygg. Åh, oh, jättefint. Sen ska vi avsluta med lite mist. Och vi har Butter Believe It Skin Mist. Murmuru Butter Setting Spray. Och det här ska då vara en mikrofin mist som ska sätta sminket. Inte vara som en, ja, vad ska man säga, det finns olika typer av mister. Fixeringsmister, återfuktande mister, setting mister. Men det här ska alltså vara en setting spray. Så jag skakar den, jag vet inte om, åh, oh, vilken fin mist. Oh, den luktar starkt. Som allt annat ifrån Physicians Formula. Åh, oh, jag älskar misten. Wow. Ni har nog inte sett min recension på Nimia än. Det är ju Nikki Tutorials märke. Men den här fläkten är från det. Jag är besatt av den. Åh. Oh.
Låt mig torka och sätta på ett läppstift så ska ni få en check-in och prata lite mer innan vi fortsätter våran dag. Jag var ju så himla fin i håret i morse. Jag kan inte säga att jag är det längre. Det här pissregnet ute har tagit koll på mig. Men alltså, jag ser ut som 1 miljon poäng. Om ni undrar vad jag tog på mig på läpparna så tog jag en av mina favoritläppprodukter. Det här är Fenty Beautys Slip Shine i Glazed. Den är fantastisk. Alltså jag är så snygg. Excuse me, not sorry. Det här blev så himla bra. Basen är fenomenal, jag hoppas verkligen att den här sitter. Jag ser inte just nu någon skillnad på primersidan än icke-primersidan. Och det är inte så konstigt, jag som inte har någon direkt textur. Eller det är klart att jag har textur i huden, men jag har inga djupa porer eller du vet så. Så ja, men alltså det här blev ju jädrans fint alltså. Vilken grej tycker ni var fin? Alltså den här bronsen är ju magisk. Alltså den är så himla fin. Jag är mycket taggad på hur det här kommer se ut under dagen. Ni kommer inte få jättelånga check-ins. Ni kommer få 2 eller 3. Och det kommer bli mellan 6 och 9 timmar. Beroende på hur länge jag orkar ha smink på mig idag. Och när Fredrik kommer hem. Så här ser alltså mitt smink ut. Låt oss använda den där fiffiga inzoomningen igen hörni. Så här ser alltså min hud ut. Jag hoppas att den ser bra ut. Jag hoppas att den ser ut som den gör i verkligheten. Det vet jag inte. För att jag inte var vid min kamera än. Men det ser fan bra ut. Eller vad tycker ni själva? Vi syns igen då om några timmar. Så ska ni få se hur sminket ser ut om några timmar. Jag står faktiskt nere i min tvättstuga just nu. Och jag lånade bort vår lägenhet någon timme. För att Fredrik höll på med saker. Så jag bjuder på en liten incheck här. Jag hoppas att ljuset var bra. Jag hittade en bra lampa. Alltså min bas ser flawless ut. Det har gått ungefär 3,5-4 timmar någonting. Och alltså det här är så bra. Det här är så bra. Jag är så imponerad. Eyeliner sitter jättefint. Allting sitter jättefint. Ingen, oj jag kan inte hålla där. Ingen utav mascarorna har smetat ut sig. Ingenting har släppt. Vi har ändå varit ute i regnet. Mitt hår är lite platt som ni ser. Lite blött liksom. Vi har varit ute i regnet. Vi har hållit på. Jag håller som sagt på att tvätta nu. Jag ska hänga tvätten precis. Och alltså det är jättefint. Allting är jättefint. Foundationen alltså. My god. Här ser ni också verkligen highlighten tycker jag. Så här ser min hud ut. Riktigt nära. What do you think? Vi kör en check-in igen. Om. ja. 3-5 timmar beroende på om jag gör. 1 eller 2 check-ins till. Hej hörni. Jag hoppas att ni fick en bra check-in förra svängen. När jag var nere i tvättstugan för några timmar sedan. Nu har jag haft det här sminket på mig i typ 8,5 timmar. Och alltså jag är så imponerad. Jag ska ta en liten spegel. Jag tror också att jag ska använda min nya Handy Dandy liten zooma in i lite. Alltså det här är så fint. Alltså den här ögat har smetat lite mer än det vänstra. Med andra ord, Rosé All Day har alltså smetat mycket mer, eller lite mer menar jag, än Butter Mascaran. Och det är jag faktiskt lite chockad över. Är vi lite väl nära eller? Ja. Det är jag lite chockad över. Jag förväntade mig nog att den mascaran skulle smeta sig mer. Men båda är trevliga mascaror, det måste jag verkligen säga. Basen är jättefin. Highlighten har blivit mer och mer glittrig under dagen. Den sitter fortfarande där jag placerade den. Den ser jättefin ut. Men den ser mer glittrig ut nu. Som att den har tappat lite av pigmentet. Och då blir det mer skimrig. Men jag tror ärligt talat inte att någon annan än jag ser det. Som tittar så här nära spegeln liksom. Jag har också fått lite separation på överläppen. Det är ju där mina eksem är som mest, förutom på ögonlocken då. Och det är där också jag rör mig och äter och dricker och sånt under hela dagen. Om jag ska vara superpetig, så tycker jag att det har tjockat till sig lite grann. Jag tror nästan att man ser det mer om man zoomar ut, men jag vet inte riktigt. Men jag tycker nästan att man ser det mer här, liksom. Eller när man zoomar ut liksom här i mitten av pannan. Att jag tycker att det är lite tjockt lager. Men generellt alltså. Jag är riktigt imponerad av alla de här grejerna. Jag är jätteimponerad av foundationen. Den ser jag jättemycket fram emot. Jag gillar mascarorna mer än vad jag trodde att jag skulle göra. Och alltså wow. Den stora grejen som jag inte har pratat om än. Och som jag inte förstår. Det är potty bronzen. Alltså jag ser ingen skillnad överhuvudtaget
på mina sidor som har bronzer, bronzer är båda sidorna, som har primer och som inte har primer. Alltså jag märker ingen skillnad, och jag kan inte säga att det är en skillnad. Men det sagt, jag har väldigt lite textur, jag har inte så stora porer, alltså jag har inte så mycket att, ni vet, fuss about. Så kanske är den här produkten bara inte för mig. Annars tycker jag att de här grejerna är mer än väl godkända. I really like them. Jag kommer använda allihopa i framtiden. Tack för att ni tittade på dagens videor. Välkomna tillbaka till hedliga gamla sminkvideor. I'm very excited. Så syns vi igen i min nästa video.